och ta mina fingrar. Nej. Alla kommer bli rädda. Det blir inte bra så massor mycket. Vi tror det är bra. Men det inte bebisen kommer då. En liten bebis. Och tänker du också? Ja. Så var inte så lätt med katter. Och sen sa jag att hon höll på att höra. Oh wow, jag vet vad den är. Alla kommer rädda upp fågeln. Ska jag prova den här? Ska jag prova köttet? Ja, så här. Jag Stoppa in händerna. Like in the bear park where they all jumped up on the windows. Man kan se hej. Vad gör man? Jag är en fantasi. Det går inte så. Vad inte så här? Ja, ska vi snälla de kan få en. Jag får se på det. Den här blev inte stor. Ni kan väl få lite stor näst. Kolla vem de är. De där blev ju stora. Inte det där. Det är nog en liten bebis som vi såg nu med hans hus. De där syns inte. Hon syns. Här. Titta med den här kanske. Den är nog en liten bebis. Vad har de gjort av de andra bebisarna? Vad tycker du? Och här hade den sköldpadden liksom. Här ser du där på träpinnen va? Ja. Kolla på min film. Ja. Så jag går till det bra Anna. Du ser, han vill komma ner på golvet här. Vi går här. Titta här. Han är botten ur det så. De där ser bra. Mamma kan gå också. Om du har handen. Jo, men det är glad som det är. Titta, nu kommer han. Titta. De tittar ju på dig. Anna, kommer djuren. Nej, de tar inte mig. Han är ju glas emellan. Du kommer inte in. Jag kommer jättebra.
kosmos elefant. Nej. Titta! Skillpaddarna med den stora. Man får bestämma alla på här. Alla på här. Titta det. Det är glas här. Jag ska filma det här först. Jag är på väg hit. En mikrobländare. Det är inte. Jo, du ser hur det stora. Jag tittar. Sören. It's huge! Det här är en order. Nej, en groda. Blå groda. Det är det där. Det är det inte. Det är det här. Åh, vad häftiga. Den blåser upp. Vikten av den här stenen. Åh, vilka ben. Wow. Kolla vilka ben. Oh, wow. Och stenar under. Kan det vara lätt att göra rent från början? Nu ser jag. En blå groda. Jag ser den. Det är vatten emellan. Jag ser inte vatten emellan. Häftiga ben. Jag måste jämna i Han tittar här, han. Oa! Oa. Kom! Jag ser din huvud. Kom! Herman! Kolla! En håller i selleri. Eller nej, en purjolök. Nej. Mamma, en håller i en purjolök. Nej, selleri. Eller selleri. Flamingo. Flamingo, ja. Duktig du är, Nathan. Flamingo, ja. Den kommer. En sån där vill vi ha. Vi ser en Nej, det är faktiskt en purjolök, men de är väldigt mjuka. Ja, men gör det så går vi tillbaka till andra hållet. Vi gick från tomteväg och missade här. Ja. Ja. Ja, precis. Så ses vi. Bra. Hej. Vi går och tittar på andra djur.
visst hade de fåglar där inne? Det har de inte nu. Då fick man gå in när de hade fåglar. Men om de skulle säkert hoppa på det om du gick in där. Nu tittar han på dig. Han tittar på dig nu. Nathan. Han tittar på dig. Ser du där uppe? I staketen där uppe. Wow. Och den andra ligger där nere. Ser du det? Vilken mumsbit tänker du? Den där andra ligger där nere. Där uppe. Har inte de poppat upp? Så reagerar den. För reflektioner. Filma! Oh wow, look at the mouth. Wow. Och de kan gå igenom va? Vad roligt. Du får hålla mig. Du får hålla mig. Mamma. Kan inte han äta dem här? Ja. Han klagar säkert för det är så varmt. Han klagar säkert för det är varmt. Tycker du? Nej. Ja, det tror jag med. Det är sant. Det är som en sån bittra. Du får hålla mig. Kom ner, jag ska ha dig där. Kolla på käkan. Ja, den ligger med öppna. Där, käka. Där, titta. Den ligger med munnen öppen där på besök. Så som man skrattar. Om man har inte sett dem där så. Det är samma. Titta här i den där filmen. Ja. Nu är den. Kommer. Ser du det? Här kommer den. Var är den? Den kommer där. Jag kommer få lite. Nej, läs lite. Då kommer jag fram. Kom. Kolla. Ja. Det där. Vet du vad det är? Och sköldpadda. Hej. Vad tar en dricka med? Shit. Whoa, well,
look at that. Wow, kolla Nathan, kolla. Åh. Både tänder. Varför går de till vattnet? Vad ska jag nu? Du ska bajsa eller? Vad ska jag nu? Vad ska jag göra? Show me your teeth again. Show me your teeth once more. Show me your teeth. Håller han på med? Oh! Så inte där. Ja, han tittar verkligen på dig. Ja, grönt vatten. Det är ganska rent tyckte jag. Jaha. Ja, nu ska han kloa sig. Och han lägger sig, eller vad gör han? För att han kloar. Det kan inte vara roligt att vara. Kommer du ihåg när vi filmade björnparken där uppe? Ja, Det var jättebra resa men det de har där. varit lite livliga idag, djuren här tycker jag. De har ju rört lite mer på sig än vad de brukar. Roar! Roar! Sätt händerna på den. Vad var det för tänderna? Nej. Gillar inte den då? Heter han Bagheera? Ja. Titta på. Ska du vinka till den? Yeah. They're little donkeys. Titta. Till en apa, vad ska han göra då tror du? Kåpa, apa, kåpa, rapa. Oj, en röd! Ropa han! Ropa där. Hur stor rumpa ska de ha? Hur stor rumpa ska de ha? Den gräver i jorden. Den pojken där borta sa hur står rumpan för de här. Varför måste han sitta med ryggen? Ja, vad bra gubben. Ja, jag ser. Jättebra klistermärke. Ja, det var ju utsmyckt det då. Det är rätt som man ser från alla håll.